Paulinho. Paulinho. Som var avstängd senast alltså. Här är det Joel Andersson, högerback, med det fina inlägget. Och så är det ett självmål! En olycklig Mattias Bjärsmyr styr den in i eget mål. Och det är 1-0 Häcken. Paulinho hittar ju med en lite flyt ut på kanterna och sen är det där inlägget riktigt, riktigt bra. Det värsta en försvarare vet är löpa mot eget mål. Inte lätt att få bort den där. Bjärsmyr misslyckas. Ja, han misslyckas helt för han försöker ta bort den med främre benet, missar bollen och den tar på det andra. Det är olyckligt, men samtidigt är det inte ganska svagt, Anders?